allihopa och välkomna till en ny video. Den här videon är ett samarbete med appen Gimmi. Och mamma, hon har ordnat upp en challenge med lite olika så här grejer som man kan vara bra att ha nu när skolan börjar. Så till den här challengen har jag med mig Lina. Och det vi kommer göra är att vi kommer lägga upp de här på bordet eller golvet eller där ni ska sitta. Mm. Ni ska få plocka på er turordning grejer. Och ni ska försöka plocka grejer för max 100 kronor. Okej. Okay. Och i slutet så kommer jag tala om vem som var under 100 kronor. Går man över 100 kronor, då får man inte behålla sina saker. Har man hållit sig under 100 kronor, då får man behålla det man har plockat på sig. Aha. Om båda är under 100 kronor, då kör vi att den som kommer närmast 100, den får ta en sak av den andra. Jag tror att jag tar den här. Så den här tar jag. Mm. Jag lägger den här under. Mm. Då är det Litas tur. Ja, jag vet inte vad jag ska ta. Jag ska ta de här fina. Mm. Jag tar det här kiwi-luktsuddet. Okej, men jag tar de här då. Jag tror att jag tar den. Ja, jag chansar att ta den. Nej, det är 4 kronor över. 3 kronor över har du gått. Nej, då får inte så du får lägga tillbaka alla dina grejer. Nej. Så du gick också över. Fast jag vann ju. Ja, men båda gick över så båda får lägga tillbaka sina grejer. Nej. Så var ju närmast och den som var närmast i pris skulle ju ändå få vinna någonting. Så du får välja en grej från bordet som du vill behålla. Jag ska nog ta någon av pennorna. Jag tar de här.